Caroline, a.k.a. Boobies. Okej. Hon är kul. Ja, jag har inget huvud. Hon är riktigt sjukt kul med honom. Har du fått att fungera med Maja än, eller? Ja, jag sitter och kollar tutorials. Ah, okay. De här är typ 100 gånger vettigare än de skiter jag läst. Det är så sepigare. Mm. Nej, nej. Bort med dig. Bort med dig. Jo. Kolla, det flyger. Ha tråkigt man kan ha. Fy fan vad tråkigt det är! Så, se! Så.